Ja, idag så är vi på stationshuset i Långsele och ska prata lite med Kenneth Landgren angående det här med ånglok och gamla lok överlag då, så att vi ska väl köra lite angående 1327 som står i Helgum då. Ja, jag heter ju Kenneth Landgren och är lokomotivförare och attare till järnvägshistoriska böcker. Det är väl vad jag sysslar lite med. Tågexpert med andra ord kan man kalla det. Ja, nörd i alla fall. Nej, men jag jobbar 55 år vid järnvägen, så man har väl snappat upp ett och annat. Så. Jag tänkte vi skulle prata lite om det här 1327, då, så att du har ju lite historia på det här loket. För det är ju många som undrar lite grann om när det byggdes och vart det byggdes och sådär. Så jag tänkte du skulle få dra lite. Ja, det tillverkades utav Motala 1907 och 1920. Så det var ju en väldigt vanlig och lyckad loktyp det här. Och det här loket vart ju placerat då i Norrland på så kallade 50 distriktet då, som börjar norr om Långsele redan då när det var levererat. Sen sålde man det här loket till Ostkustbanan 1925, till och med den 28 augusti. Sen så kom det ju tillbaka då när man förstatliga Ostkustbanan då 1934 kom det tillbaks till SJ. Och då passerar man det på 4:e distriktet. Och det var ju söder om Långsele. Sen så gick det några år och sen 41 då kom det tillbaka till 5:e distriktet och hamnade i Storuman och var placerat där under krigsåren. Och sen så gick det på ett distrikt som heter 6:e distriktet då, som kom till 49 och där var det till 55. Sen fick det en förnyad placering i Storuman. Och sen var det där uppe. Sen 64 då tog man och gjorde en beredskapsrevision. Alltså man gjorde ordning där för att ställa det i beredskap. Sedan då så 72 då gjorde man en provkörning uppe i Jörn. Det var ju placerat där uppe i de krokarna. Och sen så ställdes det in igen efter provkörningen då som var okej. Och då 81 då gjorde man en provkörning mellan Jörn och Arvidsjaur. En sträcka på 75 kilometer enkel väg. Sen togs det ju ett beslut utav generaldirektören då när det gällde de här beredskapslokerna som togs den 24 maj 1990 att det här skulle avvecklas, de här beredskapsloken. Och det innebar ju då att då vart de ju övertaliga helt plötsligt. Och då vart det ju deponerat hos Ostkustbanans vänner då, en förening utanför Sundsvall i Svartvik. Men loket tillhörde egentligen formellt Järnvägsmuseet. Alla de här lokerna som varit övertaliga då gjorde det. Men sen sålde man det till Ostkustbanans vänner då. Och där blev ju loket stående och det vart inte så mycket hänt med det egentligen. Förrän det överläts på dig då här 2005. Så det är väl egentligen lokets historia. Vad sa vi? 2005 kom det till Helgum då, till mitt museum då. Idén kläcktes väl redan där då på 90-talet och slutet på 90, för jag fick reda på att SJ då skulle ju skrota ut de här redskapsloken då. Mm. Och då var man ju intresserad då, för man hörde ju att det skulle ju skäras ner, för det var ju farligt. Så att det var väl där egentligen när vi fick första kontakten där. Jag minns inte riktigt exakt hur det gick till, men vi höll ju på att fundera hur man skulle bäras åt, om det ens går att äga ett ånglok liksom som privatperson, och det visade sig att det var inte alldeles lätt. Så att ja, där är det ju många som är lite nyfiken då hur man var så åt då. Och från min sida då så kontaktade jag ju Kenneth Landgren och vi kontaktade ju SJ, och det satt ju igång en process, och det här var ju ingenting som var gjort bara över natt, utan det tog ju flera år från idén var kläckt och tills det var klart. Men just då 2005 då så lyckas vi ju efter mycket om och men då få det här allting klart då. På den vägen var det ju då. Och sen så var det ju många då som undrar här med just transporten då. Och det är klart, vi kom ju fram till att vi har ju en vikt på, vad var det, runt 84 ton. 84 ton. Så att med tänder ska vi säga. Ja. Så att bara loket väger 50 ton. Precis. Och tänder då, det är för de som inte riktigt insatt, det är ju kolvagn då. Ja, precis. Enkelt uttryckt. Jajamän. Så att när vi skulle frakta det här loket då, så dels så stod det ju nere där i Svartvik då i Sundsvall, och det är ju en bit härifrån då. Det är väl närmare 12 mil. Och sen skulle vi ju försöka få nu ända upp till Helgum då. Så det börjar ju med att vi lyckas få nu hit då till Långsele, till järnvägsstation då där vi sitter nu då. Och då gick det ju på spår hit då, så att det vart boxerat hit.
Och sen härifrån och upp till Helgum, då fick vi ju han dit en specialtrailer. De hade ju kört moderna lok och som hade ju testat det här tidigare då, så det var väl inget problem för dem egentligen att köra ett lok, men de hade aldrig fraktat ånglok. Det tog ju sin lilla tid. Det tog bestämt 12 timmar att flytta den i 2 mil då. Så att vi fick engagera 2 stycken mobilkranar, koppla lös tändern då från loket, och så fick vi lyfta loket separat på den här specialtrailern. Och problemet med det blev ju att det blev rätt så högt. För den här trailern var ju lite högre än en vanlig trailer då, eftersom du har räls på trailern, för du kan inte ställa loket direkt på en maskintrailer. Så det vart ju nästan 7 meter högt. Och de flesta luftledningar på landsbygden, de ligger på mellan 3,90 och 4,5. Så att det var väldigt många luftledningar att ta hänsyn till. Plus att vi har en järnvägsviadukt, så vi fick köra en bakväg runt. Och då gatt vi få tillstånd från Trafikverket på att det skulle ha fryse. Och trailerkillen säger att det får inte komma snö, men vägarna skulle vara frysen. Så det var ju inte, som sagt, bara att koppla och köra. Så att det fick ju ta sin lilla tid, men till slut så kom vi fram till då en dag som passade. Och då lastade vi, som sagt, med mobilkran här nere i Långsele. Och så drog vi den med specialtrailer upp till Helgum. Och så följde kranarna med, och det var 2 mobilkranar för att vi skulle kunna lyfta den då liksom. Och då följde de med upp till Helgum då, så att de var med hela tiden. Och då hade jag förberett och lagt spåret klart. Så att när de backade in trailern då där det ska stå, så lyfte de upp loket, trailern körde iväg, och så drog vi spåret under loket så att vi bara behövde sänka ner, och så att det skulle vara så lite problem för kranförarna som möjligt då. Det är nog få som hade överhuvudtaget gått i land med det där alltså. Jag tycker det var jävligt fränt alltså. Ja, det här vill man inte ta med på film, men man vart ju riktigt idiotförklarad och höra direkt att det är omöjligt. Nej, men alltså det är så här, vet du, att det är omöjligt att ha bara lite längre tid. Det gäller bara att man är tillräckligt tjurskallig, vet du, och ger sig fan på det.